Veckans sista tema handlar om upphovsrätt och AI. Och jag säger varmt välkommen till Mikael Olsson och Alexander Tam från advokatfirman Lindahl. Fick du den? Ja. Tack för att vi fick komma hit. Vi är advokater från, som sagt, advokatfirman Lindahl. Vi finns på 6 platser i Sverige. Och här i Uppsala är vi 55 glada jurister, varav ungefär 8 jobbar med IT-tech särskilt. Och vi är ju sist på talarlistan, det är ju alltid en utmaning. Säkert har en del sagts, av det som vi ska säga har sagts tidigare, men kunskapen är, vad ska jag säga, upprepning är ju kunskapens moder. Men det som Linus inledde här med, det är ju just det här med att AI som en stor möjlighet för näringslivet, men att det finns vissa förbehåll. Och några av de förbehållen från ett praktiskt perspektiv tänkte vi ta upp här idag. Och då tänker vi också säga just användare, att man använder AI i sin verksamhet, antingen använder andras verktyg eller för den delen har tänkt sig leverera ett AI-verktyg. Och så, jag lämnar över till dig, Mikael. Ja, men precis. Och vi har ju valt att liksom fokusera lite på generativ AI, eller det som liksom har exploderat på senare tiden. För det är ju ett område som liksom alla nu ganska liksom snabbt behöver förhålla sig till på ett eller annat sätt. Men med det sagt då, så kan man ju använda AI till så liksom otroligt. Det finns ju otroligt många olika liksom användningsområden, och beroende på användningsområde så blir det lite olika legala ramverk. Men vi har liksom utgått från någon sorts, vad ska man säga, allmän liksom användning av generativ AI. Och då har vi liksom de här legala ramverken som vi framförallt pratar om. Då är det till exempel immateriella rättigheter. Mycket fokus på upphovsrätt. Man har regelverk för integritetsskydd som GDPR och den typen av regelverk som man måste liksom ta hänsyn till. Sen finns det sekretess och företagshemlighet. Här har vi både lagstiftning, till exempel vi som advokater har omfattats av sekretess, men även i liksom avtalsmässigt som man behöver ta hänsyn till. Och sen då blir det ju också frågor om ansvar, så vi pratar om compliance och skadestånd och de bitarna som man behöver liksom ta med sig när man använder de här. Och sen slutligen då, dels avtalsvillkor blir en otroligt viktig fråga. Dels vad man har för avtal i sin egen verksamhet, hur man hanterar dem, men sen om man använder verktyg då, vad är det för villkor som gäller när vi använder de här verktygen. Och sen är det också, som vi också kommer lyfta upp, regelverk på gång på EU-nivå som specifikt ska reglera AI. Då. Och utifrån det här så ska vi prata lite om rättigheter och ansvar för det som vi kallar input, som vi kommer in på vad det är, och rättigheter och ansvar för det som är liksom outputen av de här AI helt enkelt. Just det. Vår input i de här sammanhangen, det är ju dels de instruktioner och det material som man lämnar till AI-verktyget för att sen kreera någon form av output. Det är en aspekt på input. En annan input är ju det som AI-verktyget är tränat på, det underlag. Och man kan ju då från ett immaterialrättsligt perspektiv då, eller för den delen ett nyttjanderättsperspektiv, så måste man ju då ta ställning när man nyttjar det här i sin verksamhet. Så att säga. Dels har jag rätt att använda det material som jag lägger in i AI-verktyget, antingen som en prompt eller som ett underlag som den ska läsa av eller utnyttja på något sätt för att ta en vidare. Men också måste man ta ställning till det som verktyget har tränats upp på. Med vilken rätt har man tränats upp på detta? Och vi har ju liksom det här, nämndes ju tidigare, den här New York Times-rättegången som kanske kommer att bringa en viss klarhet i det här senare aspekten från ett amerikanskt perspektiv, men som säkert kommer få påverkan på europeiska perspektiv. Vi har ju också ett antal författare som just har utmanat OpenAI
AI på huruvida man, så att säga, det här träningsdatan är upphovsrättsskyddat eller ej. Man har ju också den aspekten på att du kan ju själv, när du tillhandahåller material till verktyget, så kan du ju själv vara begränsad i form av att du har ett åtagande om sekretess. Du kan också vara så att antingen att verktyget har tränats på det, eller att du själv är begränsad av vissa licensvillkor. En sån här uppenbar situation som man kan, som kan komma i konflikt med inputen, det är ju att man, det finns material som är föremål för så kallad öppen källkodslicens. Inte minst inom IT-världen, när man liksom programmerar och ber AI att ta fram kod, så kan ju det vara en aspekt på nyttjanderätten, så att säga, att det är lagenligt att använda sig av det här. Och så har vi naturligtvis den generella upphovsrätten, att är det upphovsskyddat material som du använder i form av input. Och sen en annan aspekt på det här är ju, som du nämnde, att det finns ju till exempel personuppgiftslagstiftning då, alltså som lagstiftning som begränsar möjligheten att nyttja personuppgifter. Det, GDPR gäller ju även AI, så att säga. AI är ju bara en form av behandling, och man måste då ta ställning till, finns det samtycke, finns det en laglig grund för den här behandlingen? Och det var ju också det som jag, ni läste säkert om den italienska IMU-motsvarigheten som förbjöd AI, eller OpenAI, under hösten här, under en period, innan man kunde försäkra sig om att det fanns tillräcklig grund för den behandling som, eller att OpenAI kunde redovisa att man har gjort tillräckliga, så att säga, den legala grunden var fastslagen. Motsatsvis kan man ju också säga att även de här verktygen har ju villkor knutna till sig. Så det är inte bara villkor som kommer, så att säga, utifrån, som tar direkt sikte på det som man utnyttjar i verktyget, utan också verktyget kan ha synpunkter, sätta ramverk på dels ditt eget nyttjande av det, men också hur verktyget självt förbehåller sig rätten att använda det som du lägger in. Va? Och längst ner här, så till exempel, så utdrag ur OpenAI:s villkor, där det är uppenbart att man förbehåller sig rätten då att nyttja det som du har lagt in för sin produktutveckling framåt. Det ska sägas det att det finns lite olika villkor. Enterprise-versionen av det här, just i det här specifika fallet, med ChatGPT, den förbehåller sig inte den rätten. Men likväl, vad du gör, som också nämndes här tidigare, att när du lägger in material i verktyget, så indirekt så tillgängliggör du det för andra användare. Och åtminstone för verktyget i sig självt. Vilket för tillbaka frågan till att det kan ju, förutom att du riskerar dataläckage och, så att säga, dina egna företagshemligheter, så kan du också vara bunden av sekretessåtaganden bakåt. Som gör att inte bara att du, själva det praktiska läckaget, utan det är också det faktum att du kanske har åtagit dig bakåt att det här materialet får inte lagras på ett sätt som har en lägre säkerhetsnivå än X. Och det vet vi ju att de här verktygen inte alltid uppfyller de säkerhetsnivåerna. Så att det finns flera risker i att du bryter mot dina egna avtalsåtaganden när du lägger in tredjepartsmaterial i verktyget. Sen en slutlig viktig aspekt i de här villkoren för de flesta AI-verktyg är att de lägger allt ansvar på användaren. Inte bara att det är du som ansvarar för att du har rätt att använda inputen. Du är också självklart, det är du som får ta risken för att det är felaktig input från början. Men också så ska du har ett skadeslöshetsåtagande mot verktygsleverantören. Så att bli verktygsleverantören anmäld och stämd för att din användning av verktyget inte är lagenlig, då är det du som ska, så att säga, stå AI-leverantörens kostnader för den rättegången och vad det nu kan leda till.
Så att, det är en väldigt skev ansvarsfördelning i det avseendet. Så vad är svaret på det här då? Om man är antingen ska använda det eller ska leverera ett AI-verktyg. Det är ju, som vi har varit inne lite grann på några föregående talare, det är ju att etablera detaljerade processer, detaljerad dokumentation. Inte bara för att liksom verifiera och spåra ursprunget i den träningsdatan till exempel, utan även också i efterhand kunna liksom dokumentera att jag gjorde vad jag kunde för att säkerställa lagenligheten i det jag har gjort. Så att detaljerade processer är väl en sån punkt. Ja, men precis. Och då ska vi prata lite om output, och det tror jag kanske de flesta vet. Men när vi pratar om output, då pratar vi alltså om resultatet eller liksom produkten av användningen av AI. Så om vi tar en ChatGPT som till exempel ger en instruktion eller ställer en fråga, då är det liksom det du får tillbaks. Det är liksom svaret på frågan eller det instruktionen du gav, det är liksom outputen. Och det kan ju vara text eller ljud eller bild beroende på vilken typ av liksom verktyg man använder då. Och jag tror vi har liksom touchat på svaret på de här frågorna, men om man ber en liksom AI generera någonting, vem är det då som äger resultatet? Vi kan ta exempel den här bilden som jag har på sliden här, som jag har bett OpenAI:s verktyg att ta fram då. Och då kan man fråga sig, vem är det som äger den då? Och tittar vi till exempel på deras egna villkor, så säger de att alla rättigheter om några överlåts till mig som användare. Och då kan man fråga sig, om några, finns det då några rättigheter till outputen? Och som vi har varit inne på här då, i liksom Sverige är man ganska överens bland jurister om att det som en AI genererar, det får ingen upphovsrätt till. För det är ingen fysisk person som har kunnat göra några, jag tror man i lagstiftningen pratar om fria och kreativa val så att säga. Det är AI som har tagit fram allting. Så där är liksom utgångspunkten, du får ingen upphovsrätt helt enkelt. Och det får ju... det får ju flera följder. Alltså dels blir det, du är inte skyddad av upphovsrättslagstiftningen, så att det blir liksom framförallt kanske användarvillkoren som styr användningen här. För det andra och kanske allra viktigaste innebär att du kan ju inte hindra någon annan från att använda den här bilden. Vem som helst kan ta den här bilden, fast det är jag som har den här idag, så är det vem som helst som kan använda den, och jag kan inte hindra dem på annat sätt än hur man gör typiskt sett med information om man vill hindra någon annan. Man ingår ett avtal, ett sekretessavtal eller någonting. Men det gäller ju bara specifikt i förhållande till om man ingår avtal. Men det blir ganska opraktiskt om jag vill ha den här på min hemsida och förvänta mig att den ska få ett skydd. Så blir det svårt att ingå sekretessavtal med alla som ska besöka vår hemsida. Och det tredje då, det blir att jag använder till exempel, om jag tar fram den här bilden och den ska vara en del i någon leverans som jag ska ha till någon kund eller någonting, så kan jag ju inte överlåta äganderätten till den här bilden, för jag äger den inte. Och för andra då, så kan jag ju inte heller garantera till exempel, vilket är ganska vanligt, man garanterar att allting som jag levererar till er, det äger jag. Det kan man inte heller göra, så där får man liksom tänka till när man använder AI-genererade material i sina leveranser. Sen kommer vi då till tredje parts rättigheter. Det kan också vara så att outputen i sig är upphovsrättsskyddad. Och det har man haft ett problem med när det kommer till kod i programmering. Och så att man har haft ett AI-verktyg och så har det levererat kod till användaren utan att informera om att den här koden är identisk med redan upphovsrättsskyddad kod som omfattas av licensvillkor. Men det känner du det får man liksom inte reda på som användare. Så där kan det finnas en risk också kopplat till det. Så det bör man vara medveten om när man använder AI, att det som kommer ut kan vara upphovsrättsskyddat. Om vi byter perspektiv lite då, så kan man också, har man även här det här personuppgiftsperspektivet. Informationen som kommer ut kan ju vara
personuppgifter eller det är så att man använder AI-verktyget i förhållande till fatta beslut om personer eller annat. Och även där behöver man ju då överväga det liksom GDPR-regelverket med krav på att lämna information och att man ska ha rättslig grund. Det finns förbud mot att behandla känsliga uppgifter och brottsuppgifter till exempel som en AI skulle kunna plocka fram. Och sen finns det särskilda regler för så kallat automatiserat beslutsfattande som kan komma i spel beroende på hur man använder AI. Då. Så det behöver man ha med sig. Och sen slutligen då, liksom, som Alexander sa, ansvaret för outputen ligger ju liksom, så som villkoren och ser ut idag för de här verktygen. Normalt sett så ligger liksom hela ansvaret på hur man använder outputen och så vidare. Det ligger ju på användaren. Där ska man liksom inte räkna med att de här AI-leverantörerna tar något ansvar. Så därför är det väldigt viktigt att man är liksom, noggrann när man använder det här. Och ni har säkert hört talas om exemplet på de amerikanska juristerna som bad OpenAI:s verktyg att liksom, ta fram liksom, vad ska man säga, rättsfall och annat för deras case i domstolen, och de gick till domstolen och stödde sig på de här rättsfallen, men det var bara det att AI-verktyget hade hittat på de här rättsfallen. De fanns inte, de existerade inte, så att när motparten och domstolen bad de här juristerna att redovisa, ja, men var, liksom, ni får plocka fram de här rättsfallen för vi hittar dem inte, då kunde man inte göra det. Så att då, där hamnade man i lite problem i att man litade på AI-verktyg, man hade inte kontrollerat liksom, riktigheten i outputen. Så att när det kommer till output är det mycket kontrollerat, dels riktigheten och sanningshalten i det som levereras. Men också om det kan göra liksom, hur det förhåller sig till andras rättigheter. Jo, vi är. Även om vi har ju sagt att vi ska vara praktiska, så att säga. Vad ska man tänka på när man använder sig av verksamhet, så går det ju liksom inte komma förbi det faktum att åtminstone på lite medellång sikt så kommer EU i god anda att införa regleringar. Det är ju just nu ser vi ju en explosion av datarättsrelaterad lagstiftning inom EU. Och den som oftast nämns i de här sammanhangen är ju AI-förordningen som man kom överens om mer eller mindre i början på december förra året. Och det som nu återstår är egentligen mest tekniska detaljer. Man räknar då med att den ska antas slutligen då i år, och sen så får man en stegvis implementering av den. Så att slutligt kraftigt trädande kan vi räkna med under 2026, men redan under 2025 kommer nog en del av bestämmelserna bli tillämpliga. Sen vet vi ju att den här tekniken utvecklas ju oerhört snabbt. Så att vi får se hur väl anpassad den där lagstiftningen är 2026. Men det man ska vara varse, och då kanske vi tar mera perspektivet som leverantör av AI-verktyg eller funktionalitet, det är ju att det kommer att finnas någon form av riskbaserad klassificering av produkter i framtiden, där vissa förbjuds helt och hållet. Vissa kommer vara mycket hårt reglerade i form av registreringar. Man ska ha dokumenterade riskhanteringsprocesser. Det ska finnas möjlighet till revisioner och så vidare. Och sen så finns det också naturligtvis på den allra lägsta nivån, som där i princip inte finns någon AI-specifik reglering, utan där är det mera vanliga regler om icke-diskriminering och så vidare. Det man får försöka komma ihåg, det är ju att EU vill ju hemskt gärna att vi inom Europa ska komma i fatt USA när det gäller innovation och så vidare. Så att man, lite paradoxalt då, genom den här ganska omfattande regleringsivern, så ska man då på något sätt skapa en, det är inte jag som säger det, utan det är liksom den generella EU-politiken, man skapar en jämn spelplan och ett ramverk för innovation inom Europa. Möjligen då kan man då lite elakt säga att det är kanske inte det som då gör oss konkurrenskraftiga i förhållande till USA, där man har en lägre nivå av regleringar. Men det är så man tänker. Och man vill då göra AI
tillförlitligt och trovärdigt. Och då har man tänkt sig att transparens är liksom ett ledord i det här. Det var någon här i publiken som nämnde just det här med märkning av det som är AI-baserat. Och det är nog inte så långt från verkligheten. För det i den här AI-förordningen finns till exempel, och det kopplar tillbaka till det jag nämnde tidigare här med, det, man ska göra en ganska detaljerad beskrivning, finns det krav på, att av vad är det för data som det här verktyget har tränats på. För att göra det möjligt helt enkelt att säga, och jag har sett även på marknaden, det finns redan idag vissa företag som liksom certifierar verifieringen av träningsdatan. Så det är ju en affärsidé om inte annat. Att man vet att om jag använder det här AI-verktyget, då har jag rätt att använda den data som kommer ut ur AI-verktyget, därför den har antingen fått ett tillstånd eller saknar upphovsrätt i botten. Så att säga. Och sen ska man väl säga då, precis som med GDPR och så vidare, när folk börjar först ta den här lagstiftningen på allvar, det är när det är höga sanktioner, och det är extremt höga sanktioner. Nivåerna är på många procent, beroende lite på vad det är för typ av för verktyg eller hur stort brottet eller bolagsstorlek är. Så många procent av global omsättning som kan komma i fråga om man bryter mot den här förordningen. En anknuten frågeställning i det här som ofta glöms bort, men som är från ett juridiskt perspektiv väldigt viktig att nämna, det är ju att det finns också lagstiftning på gång, lite mer oklart när det träder i kraft, man kan väl anta att det blir ungefär samtidigt med AI-förordningen. Det är ju ett direktiv om hur man ska bedöma skadeståndsansvaret. Och där har man vänt lite grann på de generella principerna. Normalt sett är det ju den skadelidande i svensk rätt till exempel som ska visa att ja, det är du som har gjort det här. Och det du har gjort har lett till den här skadan och jag har fått den här skadan. Så det är liksom bevisbördan ligger på mig. Men vad man nu har gjort i och med att det är så pass tekniskt svårt och det är bristen på transparens är nästan liksom en inneboende egenskap i AI. Så har man vänt lite grann på det. Så att man utgår från att om inte AI-leverantören kan friskriva sig så räcker det med att liksom göra det troligt att det är kopplat till AI-verktyget, skadan så att säga. För att oskuldspresumtionen liksom ska vändas. Eller oaktsamhetskravet ska liksom presumeras uppfyllt. Och det kommer också finnas krav på att man som AI-leverantör bevarar bevisning lite grann mot sig själv så att säga då. Så det går lite grann mot de principer man normalt sett har i en rättsstat, att man är oskyldig till dess man annat är bevisat. Så det om AI-förordningen, det är väl bra att veta för er som överväger såna här produkter i framtiden, att det kommer att komma fina regleringar från EU helt enkelt. Ja, men jag tänkte bara knyta tillbaka till det du sa om transparens. Det kan man ju säga att det blir otroligt viktigt. Vi pratade lite här innan om det här. Det var väl en nyhet häromdagen att det var någon som blev liksom uppringd av sin dotter och pratade med, och det var hennes röst och allting. Men det var inte hon, utan liksom rösten var helt datorgenererad. Och det är väl det att de här chattbottarna och AI blir så bra att när man kommunicerar med dem så kommer man inte veta om man pratar med någon eller människa. Det är väl där man vill få in det här med transparens, att man vet är det en människa jag har att göra med eller inte, så att det är. Men otroligt spännande. Och vi har några medskick, det är lite mer information på skärmen, men huvudbudskapen är väl egentligen så här, det första är liksom att man ska ha en medveten användning av AI, alltså vilka verktyg är det vi använder och vad lägger vi in i de här olika verktygen och vad är det för villkor som gäller, vad finns det för säkerhet, så att man liksom är medveten om. Egentligen är det ju, man kan säga på ett sätt är det ju precis som allt annat man gör till exempel i en verksamhet, men här det är lätt att dras med nu när det är spännande och man vill liksom jobba med det här, så det är liksom en grundbult i det där. Och det andra det är att testa de här verktygen. Om man nu ska använda dem man hör ju mycket om hur bra de är, men det är viktigt att testa dem så man förstår liksom hur tillförlitliga är de här i förhållande till det som vi vill använda de här verktygen till. Och är det liksom sant det som produceras och till vilken grad
så att man vet liksom hur mycket kontroller och handpåläggning ska vi ha till exempel efteråt. För oss som jurister så är det ju liksom jättemycket värt att kunna få text genererat, men jag kan inte bara ta den texten för vad den är och så bara nu var det klart, utan det blir ju handpåläggning efteråt, men det finns ju ändå ett otroligt värde där även om det krävs lite liksom handpåläggning eller. Men så att där får man liksom testa sig fram så man förstår. Och sen har man AI som en framförallt liksom någon slags central del i sin verksamhet, då är det som Alexander var inne på tidigare, då gäller det att ha liksom detaljerade processer för hur man använder det här och liksom vet vad data har för ursprung och sånt. För det är sådana liksom frågor som kommer att aktualiseras mer och mer med lagstiftningen. Och sista medskicket är liksom, har man AI som en central del i verksamhet, kanske fundera på, finns det kompletterande liksom försäkringar som vi kan täcka upp risker som uppstår i samband med att vi använder AI? Där kanske det är, jag vet inte hur det ser ut exakt på den marknaden idag, men man kan ju se hur det har gått på till exempel cybersäkerhetsmarknaden, där liksom försäkringarna har verkligen liksom exploderat och kraven som kunder och andra ställer på de här delarna liksom har utvecklats. Mm. Ja, lite smått och gott om det. Då höll vi Linus tid också. Tack. Stort tack Mikael och Alexander för den här genomgången. Jag tänkte fråga också, hur använder ni själva AI? Du var inne lite på det sådär. Ja, men till lite allt möjligt. Men det finns ju liksom, man har ju vissa begränsningar i hur vi till exempel kan använda verktygen och sådär. Men jag använder den dels till att generera dokument, utkast på PowerPoint-presentationer, bilder till mina PowerPoint-presentationer, liksom avtalstext också tagit fram. Om man ger rätt instruktioner så kan den faktiskt ta fram ganska bra avtalstext. Mm. Sen ska vi säga att vi håller på att implementera ett verktyg. Det är ju alltid det här i advokatsverksamhet så är vi ju oerhört bundna till advokatsekretess men också klientintegritet. Vi får ju inte liksom fördela kunskap från en klient till en annan. Och det sätter ju stora begränsningar, framförallt när det gäller att det material som vi utnyttjar i vår kunskaps, alltså knowledge management, inte kommer utifrån och heller inte delas ut. Så vi inför just nu ett verktyg som är AI-baserat, men som utnyttjar bara det vi har in-house, så att säga, och inte delar någon träningsdata. Eller ja, just det, precis. Så det kommer ju effektivisera vår bransch. Men jag som lite äldre jurist kan ju också tänka så här, hur går det med de yngre juristerna? Hur blir de duktiga i sitt hantverk när AI på något sätt är en så stor genväg till materian? Därför att någonstans så måste man ju, det här med verifiering av kvaliteten, det kräver ju också att man har en personlig erfarenhet för att kunna se, men här är de ute och cyklar. De här juristerna som då accepterade rättsfall. Mm. En äldre jurist kanske skulle ha ringt en klocka, men det där känner inte jag igen. Jag har jobbat med det här i branschen. Men en yngre jurist skulle kanske ta det för gott och så leverera vidare. Så det där är en utmaning, tror jag, på utbildningsområdet kanske för de flesta branscher. Mm. Ja, nej, men det där har ju varit uppe också. Vi har pratat om det just att det blir en genväg. Och även om man får fram kod då, liksom, ja. Att kunna se och förstå vad är det som är användbart och inte användbart när man inte har behövt göra det från början. Och så det blir en genväg. De som kommer ut, de kommer inte få göra lika mycket skitjobb om man säger så. Precis. Men de behöver hoppa ett steg då. Ja. Spännande. Tänkte också det här på juridiskt perspektiv kopplat till upphovsrätt och AI. Vad är det för rättsfall och lagstiftning som ni hoppas ska förtydligas här under kommande år? Alltså det är ju väldigt spännande det här med New York Times, därför att även om det är lite andra begrepp som utnyttjas när det gäller alltså upphovsrättsliga begrepp i USA jämfört med Europa, så är det trots allt så att de stora drakarna befinner sig där borta, vilket gör att de kommer indirekt bli påverkade av hur de kommer bete sig. Mm. Så att blir det ett tydliggörande där om att det är okej, det är som inom begreppet fair use, att skrapa andras hemsidor på information och sen så på något sätt generera något nytt, om de nu gör det, är ju frågan.
Eller är det ett totalförbud till skydd för så att säga de kreatörerna runt om i världen? Det kommer ju ha en stor inverkan på hur vi ser på upphovsrätt i framtiden. Mm. Det är ju en sånt begrepp. Sen var det någonting som du tänkte på? Nej, men det är ju lite som vi pratade om det här fallet från Kina där när man har pratat om liksom att promptarna till slut blir liksom så detaljerade och annat så att liksom det så att man kan få upphovsrätt på material. Så där skulle man ju kunna tänka sig att det sker någon typ av utveckling med tiden. Liksom. Att det kommer rättsfall där det har dokumenterats. Ja, men precis. Exakt. Mm. En sista fråga. Så här, idag då, vad får ni för typ av frågor kring AI från företag? Alltså jag tycker det man mest ser är ju den här lite rädslan att andra använder mina grejer. Mm. Inte så mycket kanske att man siktar på vad kan jag göra med det här, utan mer så här, jag har byggt upp en databas, den finns delvis tillgänglig på nätet, nu är det andra som försöker träna sina AI-verktyg på det här eller andra former av så att säga upphovsrättsliga intrång som antingen är det eller så är det inte det. Det finns ju, upphovsrättslagen ger ju visst utrymme till exempel för text- och datautvinning. Men det är ju tanken, där är ju mer att man ska liksom skapa en nya intryck, ny inspiration för annat. Det är ju inte meningen att man ska använda den där text- och datautvinningen för att skapa mångfaldiga nya exemplar av någonting annat. Så där är ju en gränsdragning som vi har haft en del frågor på, får jag säga. Nej, men absolut. Det är framförallt jag upplevt det liksom när vi kommer till liksom avtal mellan kunder och leverantör där det blir liksom frågor om ja, men sekretess, hur ska ni använda vårt material? Och som leverantör så är man ju liksom, ja, men ni kan inte, här är en AI som kan hjälpa er, men ni får inte ersätta liksom det ni har idag med AI och bara förlita er på. Det tänker inte jag ta ansvar för. Liksom. Så att det är liksom den typen av frågor är nog nästan vanligast förekommande skulle jag säga. Mm. Stort tack för att ni var här och delade era perspektiv kring upphovsrätt och AI. Och ser ut som att det kommer finnas ganska mycket spännande här framåt också som förhoppningsvis kommer tydliggöra en del frågor också. Ja, absolut. Det blir väl så. Ja. Tack. Stort tack. Tack för att vi kom. Ja. Då har det blivit dags att summera veckan lite grann. Och jag tänker så här, vi började veckan med omvärldsbevakning och vi fick lyssna på chefsekonomer under veckan. Vi har lyssnat på Annika Winz, Lena Sellgren, Mikael Gran. Passa på att titta på det i efterhand. Kommer ut på eventsidan här alldeles strax. Och vi har också fått insikter kring olika typer av finansieringslösningar och passa på att kolla vilka lösningar som finns inom aktörer i regional exportsamverkan som kan komplettera bank utifall det är så att ni har case som är svåra att hitta finansieringen till. För det kan vara svårt att veta alla olika lösningar som finns. Sen fick vi också lyssna på Energimyndigheten som gav tips om olika typer av utlysningar som är på gång. Där det finns möjlighet att söka stöd för framväxten av grön industri, nya gröna näringar och pilotanläggningar. Men även internationella affärer för grön teknik. Vi har fått lyssna på superspännande Uppsala-bolag som har delat erfarenheter och tankar om deras planer framåt. Altris, Nitrocapt, First Solar och Grön Innovation. Vi fick också höra Scale Out Systems om deras Privacy Preserving AI. Sen har vi pratat AI och konstaterat att det är inte ett alternativ att inte effektivisera med AI. Då hänger man inte med i konkurrensen. Samtidigt som Derek nämnde att det är ju viktigt att lyfta blicken för företag och försöka identifiera områden där man har data som man har lite mer unik tillgång till som skulle kunna skapa en strategisk fördel för företaget i en bransch eller inom ett område. Och i det här avseendet så blir det också viktigt att säkerställa att man har en datastrategi och datatillgång. Och det blir en viktig fråga både för ledningen men personer ute i verksamheten att se till att man samlar upp den här datan. För det tar lång tid att samla upp relevant data. Sen är data också en viktig immateriell tillgång för företagen. Sen har vi också pratat om AI som en potentiell möjliggörare vid utveckling av eller som del i nya innovationer. Och här finns det också väldigt många olika branscher som väntas påverkas av AI
inom olika områden. Regelverken är inte helt tydliga inom alla områden. Så här gäller det att hålla koll på helt enkelt utvecklingen av dem och bevaka användarvillkor och se till att man har datasäkerhet och hålla koll på olika datalagstiftningar som kommer. Massor av spännande presentationer under veckan och klippen kommer som sagt ut på eventsidan och presentationsmaterial kommer gå att ladda ner också via eventsidan. Gilla och dela gärna klippen när de kommer ut. Avslutningsvis vill jag rikta ett jättestort tack till veckans alla partners och till alla talare som har varit med och bidragit med kunskap, tid och insikter. Det är ni som har gjort den här veckan möjlig. Och med det också ett stort tack till alla er som har lyssnat. Stort tack för det här året, så fortsätter Uppsala International Business Week nästa år. Tack så mycket! Thank you.